så kom det så då att man lät Engelbrekt-divisionen åka igenom här. För en var ju Tyskland, de starka i kriget, och så hjälpte vi till då att anfalla det Sovjet som vi senare skulle bäva för. Ja, det är lite långt mellan glädjeämnena när det gäller Sverige och det andra världskriget, men ganska tätt mellan det som idag kan ses som moraliska, rejäla plumpar eller feghet. Och det blir inte bättre nu när vi räknar ner för de sista placeringarna. Och nu på plats nummer 2, baltutlämningen. I slutet av det andra världskriget så rämnar den tyska östfronten, och soldater härifrån flyr nu över Östersjön mot trygghet mot Sverige. Det här, det är början till det som idag kallas för baltutlämningen. Lite felaktigt kanske, för bland de här 2000 soldaterna fanns inte bara balter utan även unga tyskar, ungrare, österrikare, otränade bondpojkar ihopskrapade i de länder som Tyskland ockuperat. Och i början så tar vi hand om soldaterna och sätter dem i ganska trevliga små läger i väntan på att vi ska veta vad vi ska göra av dem. Det är inte utan att man blir lite eftertänksam när man går här. På lägret i Rinkaby, Skåne, var Ingmar en av vakterna, och här var allt rätt lugnt tills det kom en begäran från Sovjet. Sovjet ville ha soldaterna utlämnade, och Sveriges regering säger ja i omtanke om relationerna med krigets stora vinnare, och nu blev det oroligt på lägrena. När de fick besked på att de skulle utlämnas så fick en av mina kamrater springa in och plocka ihop alla de yxor som de använde för att hugga sin ved med. För annars så stympade de senare. Inga trevliga minnen. Och med tiden växer både hungerstrejkande och självmordsförsök då soldaterna väntar sig att bli avrättade om de skickas ut. Många stympade sig, andra försökte begå självmord. Polisen fick ingripa. För regeringen hade det varit hyfsat enkelt att välja att skicka ut de tyska, ungerska, österrikiska medborgarna. De skulle behandlas enligt internationella humana regler. Det var långt mer komplicerat med balterna, och det är just därför hela den här händelsen kallas för baltutlämningen. De kunde nämligen straffas som landsförrädare av Sovjet med döden. För Sovjet såg balterna som sovjetiska medborgare, och när balterna så blev tvingade att slåss för Tyskland mot Sovjet så blev de ofrivilligt till just landsförrädare. Men trots det och tvärt emot stolta flyktingfördrag så hade Sveriges regering alltså valt att skicka ut dem. Ja, det var galet det vi gjorde, tycker jag. Fortfarande. Det, som jag sa, det var soldater. Som vi själv. Och nu på första platsen, en svensk tiger.
Det var en genial liten logga redan då, och fortfarande nu så ritar den här svenska tigern en så exakt bild över Sveriges hela tänk under andra världskriget att den får toppa kvällens lista. Oj vad vi svenskar kan gno. Det kanske verkar konstigt att en liten tiger kan ta första platsen på en lista med så mycket hemskheter som vi sett ikväll. Men den svenska tigern har idag växt till en symbol som rymmer nästan allt Sverige gjorde under kriget. Har blivit symbolen för hur vi svenskar inte ilsknade till, inte provocerade någon fiende. Allt för att hålla oss utanför kriget. Minns bara hur vi tog bomber med jämnmod, bet i det sura äpplet och gav tyskar fri passage och såg till att ingen skulle prata med ryssen, till exempel. Ursäkta här, en svensk tiger kanske? I varje slaget? En svensk tiger kanske, damen? Nej? En svensk tiger? Ska man köpa dem här? Ja, du kan få en! Och själva tigen då, det var ju inte meningen att den skulle komma och symbolisera så här mycket. Nej, den kom till på uppdrag av statens informationsstyrelse som skulle styra hur vi betedde oss under kriget. Och de ville ha sig en kampanjsymbol för att mana den vanliga svensken till att tiga med vad som rör försvaret. Det blir ett litet hål där, det är du okej med? Ja, du kanske sätter på den där själv tror jag. Ja, det vinnande bidraget, det kom från Bertil Almqvist som kanske annars mest är känd för sina böcker om barnen Hedenhös. Men här handlar det då om en ordvits med tyngd. En svensk skulle hålla sig stark, skulle hålla sig tyst, en svensk tiger. Och så gjorde då svensken och i förlängningen även den svenska samlingsregeringen. Och på det hela får man väl säga att det var rätt så framgångsrikt. Sådär ja, tack så bra. Vi slapp ju att med några större siffror bidra till andra världskriget som kring 60 miljoner dödsoffer. Vi svalt inte, vår mark förblev svensk och efter kriget så stod vi så hela och rena så redo för en strålande export till det i ruiner lagda Europa som nu skulle återuppbyggas. Den svenska tigern alltså mitt i prick på Sverige under andra världskriget. Så vad har vi då lärt oss ikväll? Jo, att det fanns mindre beredskap än vad det fanns skumma spioner i Stockholm. Och att det hände grejer här som kanske verkar helt otroliga. Men att Sverige i det mesta annars var oerhört kallt, rationellt hårt mot judar, kommunister, balter. Men ljumma mot tyskar, ryssar. Och nu kan man se på mycket av det som hände som moraliska plumpar. Då såg man på det annorlunda. Sån är historien om Sverige under det andra världskriget. Ja, det var det. Om Sverige under det andra världskriget. Om Sverige under några år av vår 1900-tals historia. Gå nu till vår grymma hemsida så syns vi igen om en vecka. Tack så mycket för ikväll.